spelare som du, Mikaela, krävde mer av från förra matchen. Varför? Nej, men för att vi är bortskämda med oss. Trupp som Polen har jämfört med Sverige. Vi är igång. Och det är ett par spelare att titta lite extra på i Polen. Inte minst nummer 8, Kobylinska. Svår passning som hon får där. Jenny Karlsson uppfattade hela det. Tufft spelat också av Polen där och Urbanska. Men det är ett fritt läge. Väldigt fin räddning där. Hagman brukar göra mål, men bra start av Plaszek som är den rutinerade målvakten i Polen. Starkt av Jenny Karlsson att komma ur den situationen. Då får i vägen fin passning till Hagman. Ledning då för Polen genom Kochaniak Sala. Roberts som utmanar och gör mål direkt i den här matchen. Ja, du sa det i början av den här sändningen att hon ser inte ett dugg skadad ut. Och vi tittade på uppvärmningen igår också. Osimovic har bollen också till vänster på 9 meter. Vi får bollen i detta nu. Då går Lindblom ut. Och det där är mål. 10-15 minuter av halvlekarna, men sen så orkar de inte hänga med i Sveriges tempo. Jenny Karlsson gör sitt första mål i den här matchen. Tidigare så gjorde Osimovic mål för Polen. Här brukar nog trivas i de där en mot en situationerna. Passningen går faktiskt fram. Sverige kanske kan kontra. Det finns... Lindqvist med det där utspelet till Hagman. Och andra gången hon får en sån där chans så gör hon mål, Nathalie Hagman. Höger nia, att man har högerarmen fri med utspel mot högerkanten. Den brukar vara säker i läget. Kobylinska så också här. Bra start av Polen, anfallsmål. Roberts. Ja, det är en mycket bättre start här utav Jenny Karlsson idag. Det är en stor skillnad jämfört med igår. Det där är riktigt bra utav henne. Ytterligare ett mål som görs utav Polen och Kochaniak Sala. Utspel till Hagman. Lindqvist nu centralt på 9 meter till Roberts. Som väntar ut målvakten och börjar väldigt inspirerat i den här matchen, Jamina. Men Jamina är en klass för sig, ja. I den ligan så att säga. Aj, hur går det där med Evelina Eriksson? Får bollen i ansiktet nu så kollar de henne extra noggrant. Vill poängtera det. Utspelet kommer där till Hagman från Jenny Karlsson. Och det är en mycket inspirerad start av Sverige som sagt var i det offensiva spelet. I anfallsspelet så ser det bra ut. Utifrån distans eller söker mittsexposition Polen. Som här. Vi har sett det tidigare. Den här bollen Torleifsdottir som är med i första fas. Öppen gata är det där för Lindqvist. Det är dömt. På 3 mål redan nu är Nathalie Hagman. Som gärna naturligtvis vill ha ett långt anfall här. Sverige med ett tydligt isärdragsspel. Kommer in spelet till Blom. Bra anfall. Och det är mycket fin räddning också av Plaszek. Gillar den här framspelningen. Om vi... Passivitetsvarningen är ett faktum. Det kommer ett utspel till 6 meter. Och Ryde behöver... 10 sekunder kvar av utvisningen. Se om Sverige går för det här. Det blir en lucka igen för Lindqvist. Och då vet vi att hon går för det i 8-4. Någonting jag verkligen tycker att Kristin Thorleifsdottir har förbättrat i sitt... Verkligen, hon spelar med ett mycket större lugn än vad hon har gjort tidigare. Hon tar det jättelugnt i den här situationen, vilket öppnar upp fullständigt i försvaret. Jag rider med den. Thorleifsdottir. Ja, kommer förbi den där situationen och går på kraft. Returen kommer ut till en fristående Hagman och då brukar det vara mål. Men det är enastående räddningar. Ja, det är... Beundransvärt utav målvakten. Här förtjänar hon applåder. Det är en mycket spelaren som har 22 Rosjak. Hon var den bästa spelaren igår i Polen. Tredje målet för Kochaniak Sala. Robert slår den där bollen utav Karlsson. Ja, det är en mycket bättre start utav deras sju spelare på planen. Kobylinska. Ni ser. 8-6. Sverige får inte riktigt träff i försvaret. Lindblom får det i anfallsspelet. Rosjak, nu kommer armen upp, ja. Kobylinska.
Ja, hon gör mål igen. Det är starkt av henne, men det där är ett mål som hon inte ska få göra. Nej, när handen kommer upp här från domaren med varning för passivt spel. Lindqvist, Karlsson. Balsam som bryter igen. Ja, de är jättebra på det och man behöver alltid träna på grejerna. Men ibland kan det vara bra att ta ner bollen faktiskt. Evelina Eriksson. Bra försvarsspel igen i Polen som kan kontra Balsam som är mer eller mindre överallt nu. Så väntar de ut Evelina Eriksson och gör mål där också. Michalak. Och det är match nu. Då till Hagman. Och Elin Hansson som gjorde det. Roberts beslutsam. Väldigt fint gjort igen utav Plaszek. Faktum är att Polen kan kvittera nu. Det är ombytta roller. Här gick alltså Sverige ifrån ombytta roller. Här gick alltså Sverige ifrån ordentligt igår. Det är Polen som kommer tillbaka och gör också mål där genom Rosiak. Hoppla. 9 lika. Och så då i mitten Olivia Löfqvist. Hoppsan, svår boll det där. Olivia. Hennes resultat i gymmet är man inte i närheten. Ja, det är bra dubbelräddning. Toril Stott är bra. Öppnande passning till Hagman. Och Sverige återtar ledningen. Återigen en jättefin aktion av... Obelinska. Bra också utav... Spännande att se vad de gör här. Ser att de har gått ut på ett utgrupperat 5-1-försvar. Under de senaste cirka 10 minuterna. Rosiak. Obelinska. Oj, vad det blir yta för henne. Hon studsar in den där bollen också. Och är fortsatt mycket framgångsrik. Fjärde målet för henne. Och det är en 2 minuters utvisning dessutom. Karlsson. Enkelt för plats. Frikast i de lägena. Jag är glad att det har blivit en sån här match. Sverige behöver en svår... Axner. Löfqvist med ett fint tekniskt nummer. Skånelag det också. Kobylinska, vackert. Balsam. Axner. Och ibland behöver det inte vara svårare än så där. Hon gjorde 4 mål igår. Det här är hennes första mål och fostrad i Lugi. Ner, men så kan man absolut göra. Den här bollen går in via svensk försvarsspelare och ställer målvakten i 12 lika. Avvägning där för förbundskaptenen och assisterande. Nosek. Rosiak. Bra fotparad därifrån. Det är väl... Det där är övertramp. Drasik, Rosiak, Nosek. Dano kan sätta igång. Karlsson. Skottläge där för Torleifs dotter. Oj. Det har varit en hel del energiläckage för spelarna. Axner via en polsk spelare in med den där bollen. En sak som jag kan uppskatta med... Nosek. Drasik. Faktum är att Sverige... Arm uppe. Polen går ner på 6-0 igen här. Vinner tillbaka. Gokhaniak Sala kommer igenom och det är dömt straffkast. Strömberg till Axner. Har fått till det så mycket i anfallsspelet. Och så går den där bollen via spelare och ställer målvakten helt. Och det är polsk ledning 14-30. Åh, vad
läckert av Hagman. Här är strålande av henne. Andra målet då för Olivia Lönnqvist. Sverige utjämnar. Det är framspelningen där som är delikatessen ifrån. Nosek. Svårt läge att ta. Öppet läge där för Dano. Det är Polen som har lyft sig i den här matchen. Sverige behöver förbättra en rad saker. Börjar också med 6 meter. Roberts. Försöker hitta Karlsson. Polen där med 3 spelare mot just de 2, Karlsson och Roberts. Bra gjort igen utav Polen. Rosiak på egen hand. Och så är det... Torleifsdottir. Bra. Fina värderingar idag utav Torleifsdottir. Står lite lägre. Kodelinska. Sverige först in i Lindqvist. Torleifsdottir till Roberts. Fintade utspel. Går själv, loppar elegant in med 16-14. Ser jag på orden här, om man får säga så, att det verkar som att Sverige bara kan byta vissa spelare i stöpet här. Man kan inte göra hockeybyten, och det tror jag inte heller att Axnér skulle göra i ett mästerskap. Vackert anfall igen utav Polen. Orna. Kommer Roberts med starten. Åh, oh, vad snyggt! Hon sätter den i krysset. Ja, det är som tempo. Det där har de varit bra på genom. Drasik. Roberts igen. Ja, hon kommer igenom. Ja. Och nu. Läger då kanske för Hagman att vinna den här kampen. Visst, Elin Hansson. Det är så fantastiskt fint spelat av Sverige i det läget. Om vi ser en precis en repris, så ser det ut som att här ser vi. En övergång därifrån Norsson. Och så Kobylinska som får med sig ett straffkast. Drasik med fortsätter med sitt 5-1-försvar. Blom som rycker sig loss då. Lobbar in nästa mål. Och en nyckel för Sverige är att ha tempo här i passningsspelet. Då luckras det här försvaret upp. Ja, verkligen. Och nu blev det inte den här... Misstänkt. Hagman, dålig vinkel, spelar tillbaka. Kusinovic. Hagman. Lindqvist, Roberts med det där utspelet. Ja, hon väljer att backa in i målet där, Dovjak. Ett alldeles för passivt. Kobylinska. Ryde. Fostrad i Nödinge och gjort 2 mästerskap. Öppet där för Lindqvist. Väljer att bolla ut till Hagman. Det är stängt vid den främre stolpen. Fina aktioner nu ifrån Dovjak. Benfeldt är en fantastisk lagspelare. Kusinovic, som var bra läst där också utav Elin Hansson som frispelar Hagman. Hinta bort, men du, det är misstänkt med steg där. Rosiak. Snyggt. Rosiak. Ja, det här är en spelare som är förtjust. Det var bra igår. Hon fortsätter att vara företagsam i den här matchen. Det är bra. Karlsson. Och den här målvakten har verkligen kommit in och spikat igen nu, Dovjak. Sämre period här. Ja, det är en intressant iakttagelse. Och så kommer det där utspelet. Oh. Roberts.
Hansson. Bra tålamod här som Sverige visar upp. Det är exakt det som Sverige behöver ha nu. Ja, vi ser också Rorschach i det polska försvaret. Försök. Och det är nytt straff. Fjärde målet för Drasic som är säker. Sverige byter också införa Petersson Bergsten på höger sex. Drasic till Rosiak. Åh! Ja, som sagt var, vi har berömt henne tidigare. Och det är... Vi dras på ett leende också. Ax ner till Lindqvist. Mm. Då kommer hon till läge. Drasic till Rosiak. Se också där. Femte målet för Drasic. Johanna Bungsen står. Mm. Sofia Wenfeldt givetvis menar jag i den situationen. När det är stolpträff och ett friläge sen. Och just nu... Då har lagen en tendens att tappa det fullständigt, tappa huvudarna. Ja, den går in via stolpen där, sannolikt Jenny Karlsson. En fin aktion. Tredje målet för Jenny. Drasic, Rosiak, just det. Mittsexpositionen, hon har förflyttat sig. Och gör mål här Matusik. Men Arne Sensta är väldigt aktiv. Max ner skottet. Kommer armen upp. Rosiak. Och Ryder ropar framåt. Go, go, go. Och bollen kommer också till en fristående. Just det, klart. Karlsson. Drasic. Svårt av henne. Det finns lite djupled här för Lerby. Det upptäcker också Sverige. Och Klara Lerby, den snabba spelaren, gör ytterligare ett mål. Sverige då med ett miniryck här till 26. Klara Lerby! Lindqvist alltså på vänster nio på skon. Fin räddning. Mycket nödvändig sådan för Polen. Men Sima. De är ruskigt aktiva i sin coachning när det gäller målvaktspositionen. Och så blir det... En reducering där. Tick försvarsspel också Polen. Fint utspel. Mm, läckert. Klara Petersson Bergsten. Ja, fin sinne. Åh! Ja, det är ett tungt skott. Mycket nödvändigt mål där för Karlsson. Oh, den går i stolpen. Matchen lever i all... Som armen kommer upp här då. Nu kommer den. Kobylinska går på kraft och hon kvitterar. Det är ett ofattbart hur den här spelaren Kobylinska. Fält, Strömberg, Karlsson. Med satsningen ifrån Lindqvist som går på utsida och gör mål. Här är stark. Kobylinska, Rosiak, det är bara sekunder kvar. Måste skjuta, tittar upp mot klockan. Och skjuter, men Ryder räddar. Och Sverige... Seger alltså. Och Sverige går också runt, precis som igår på...